Alltså fy fan Kenneth, sitter man här och snackar om någon jävla utsatta grupper och man tänker aldrig på oss som bara två jävla dojor Thomas. Vi sitter här på någon jävla parkbänk, det är ingen pantbänk, det beror på om jag lämnar in parkbänken på pantbanken, men det kan också hända, det är jävligt utsatt ska du veta, det är inte bara hudfärg och du sånt. Du låter jättesmart, men jag fattar ingenting. Du svenska tack. Det är jävligt lätt för dig att varför säga. Varför pratar du som flick? Flicka inte. Alltså du förstår, vissa trauman sätter sig på stämbanden, förstår du? Det är han inte... Är kan vi prata om utsatthet på alla... Hallå! Grupper? Tyst! No. Alltså här sitter man och håll käften, jag är skittrött på din jävla dialekt. Fy fan vad jag blir röst. Tänk att folk tänker så här när du kör liksom. Fy fan.